Hallå allihopa och välkomna tillbaka till mer Let's Play Banjo-Tooie. Och i slutet av förra avsnittet så kom vi hit till Big Fish Cavern som det här stället heter. Via Seaweed Sanctum heter väl där det var en massa sjögräs som försökte ge oss en svår tid genom att vara bara jobbig ohyra. Och det är det här som jag pratar om där vi kommer att behöva spara våra ägg till den här stora fisken. För vi ska nämligen skjuta bort hans tänder här. Och leka lite tandläkare. Det ser inte ut att vara några större svårigheter här. Jag tror att det är den här tanden vi har kommit till nu som har fått han har skött lite extra illa, så att den är liksom, eller ja, då borde den snarare vara lättare att få ut, men han har väl skött dem bättre än de andra tänderna. Så kan vi gå in i en fisk och sväljas levande, men ändå vara levande. Känns nästan lite grann som Pinocchio det här. Fast ja, vi blir ju inte svala, utan vi går in i den på eget initiativ. För att vi har humör för det. Och han verkar ha spontant svalt dem här. Eller bara liksom sugit in dem. För att han hade humör för det. Ja, det är rött här precis som det säkert är i många munnar. Det är ju väldigt mycket blodkärl och sånt där. Men här inne, nej, jag vill gå den här vägen först. Till höger och inte vänster. För går man till höger så kommer man ju till någon annat ställe än vänster, säger ju sig självt. Men vi har en Jinjo här. Så det är våran sista bruna Jinjo. Så nu är våran bruna Jinjo-familj komplett. Och för det så får vi en Jiggy. Yay! Vilken bra början på det här avsnittet. Att få hela den bruna Jinjo-familjen samlad igen. Så att de kan ha fredagsmys ihop. Eller det är ju inte fredag just nu, men ändå, de kan ha det mysigt tillsammans. Och titta vem vi har hittat här. Det är ju Jollys fru som hoppas att hon fortfarande är fin efter att ha varit i vattnet och blivit sval av den här fisken. Ja, håret borde ju ändå se ganska annorlunda ut med tanke på att ja, hon ändå är här inne och varit svald från vattnet innan. Ah, you must be the rescue party. Ja, ser det ut som det. Vi har inga direkt sådana där dräkter som de har, men ja. Partner of Jolly Roger, I was out on one of Blubber's wave racers when this fish knocked me off and swallowed me. Så det är alltså så att Captain Blubber's vattenskotrar får en att bli svald av stora fiskar, så åk inte på hans vattenskotrar. It'll soon be happy hour and at the inn and Jolly will be needing some relief. Any chance of a jiggy? Oh, see Jolly about that. I'm sure he'll give you one. Så att hon springer iväg här med någon typ som hon springer liksom, yeah, fest, fest, hela dagen, veckan lång på Jolly Rogers Inn Pub, tror jag väl det heter. Men nu när vi lärde oss, vad heter det, Talon Torpedo i nästa avsnitt, så kan vi faktiskt göra i alla fall en grej till med den där moven. Så från en äcklig, slämmig mage till det här tefatet som vi nu har fått bevisat för oss att ja, det finns faktiskt marsmänniskor på riktigt. Och vilken, jag vet inte vad det här är på toppen, det ser ut som någon blomma eller något, någon väldigt sällsynt blomma. Men nu så kan vi använda Talon Torpedo för att ha sönder den här dörren och gå in i first person så vi siktar in oss. Och där, bam! Nästan som, känns som vi gör inbrott här när vi har sönder dörren så där. Men vi ska ju inte sjunka så lågt, men det kanske ändå inte är lika lågt som Glocalnet. Så ser ni, vi har marsmänniskor. Wow. Och vad man ska göra här, är också ett annat exempel när man måste spara på sina ägg. Då ska vi använda våra isägg, så vi kommer att behöva ta det kallt här. Dels för att det är isägg, men också för att kunna sikta rätt. Så skjuter vi det. Power up the other crystals quickly. För om man pratar med honom innan utan att skjuta i isäggen, så kommer han att säga något i stil med att man kommer att, ja, de behöver typ kalla grejer eller någonting sånt där. Så vi ska skjuta i alla de här fyra eller fem eller hur många det nu är. Thank you, Earthling, Bear and Bird. Now please exit our ship as we need to leave. We are late for dinner. Men jag vill också ha mat. Kan inte jag få lite mat och en jiggy när vi har ändå stått här och ansträckt oss och haft ägglossning i ert tefat. Men det är väl lika bra för de skjuter laser. De kommer kanske förvandla mig till något
läskigt och äckligt, så var det utgången någonstans nu bra där. Lite svårt för den där gröna smälter rätt så bra in med övriga miljön där inne, så att... Men hur vi hittade utgången utan problem ändå till slut. Main drive engaged. Activating navs... Oj, ursäkta. Nav scanners. Strange glowing lights on. All systems are go. Now let's get out of this awful earthling water. Ja, men tack för att du pratar så fint om våran fina planet jorden då. Men du säger ändå att era liksom ljus är konstiga, så att... ja, du har väl ändå lite själv... respekt eller, ja, jag vet inte vad man ska kalla det, men de flyger iväg i alla fall till något snöigt berg som de pratar om. Men de landade ju på grejen i det här hålet, nämligen en Jiggy. Så 32 Jiggies. Och vi pratade ju med hon, Jollys flickvän för en stund sen. Så att, dags att göra ett litet besök på pubben nu då och se om de har återförenats, om det kommer bli liknande cutscene som det blev när vi återförenade Bill med Dilberta. Så hoppas jag att vi får en jig efter att vi har gått in i den här slämmiga fiskens mage och blivit har slem i både päls och fjädrar här. Pratar vi med... Ja, hon är tillbaka. Så gott in ändningen. Thanks for rescuing me from the bile-infested innards of that ferocious sea. Ja. Actually, it was just a very large fish. Jag vet inte vad det är med mig och mitt uttal idag. Ja, det är väl rätt så... Det är typ 10:30 på morgonen här, så jag är lite så här seg. Jag gick upp för några timmar sedan. Thanks for rescuing my partner. Think nothing of it. No, honestly, I'm rather pleased. How about a tankard of my finest ginger beer? Ja, men nu kommer den här alkoholreklamen för spelet igen, i spel igen. Du ska inte uppmuntras på barn att dricka alkohol. Ja, föräldrarna vet i alla fall vem de kommer skylla på. Jolly från Banjo-Tooie. Men vi får i alla fall våran Jiggy. Så jag tror faktiskt nu att vi ska tillbaka till Big Fish Cavern. För jag har inte hittat Wamba än. Och vi kommer att behöva hennes hinna, Hanna. Så låter det alltså när man drar, när man ska teleportera sig till olika grejer, så säger hon antingen hinna, Hanna eller något annat. Så det är rätt kul. Så ska vi se. Det finns någon liten nerbuktning här. Och en gång, en liten secret passage som bjuder in mig att simma det här hållet. Den bara vill att jag ska just ta den här vägen. Det är liksom som en annan dålig reklam på tv-shop eller något här. Så bara simma förbi här bläckfisk här utan att behöva skadas. Det är liksom kameran ändrades, så jag trodde att jag hade blivit liksom... Okej, det här var fel håll. Men jag antar väl att jag hinner... Ja, jag kan alltid ta den här warpadden. Så att jag kan ta mig hit... senare. Så har vi lite skåp här. Som jag vet inte vem de här tillhör, men P. Macacek, ja, det är väl några som inte lever längre i alla fall, tror jag. Så har vi ett här som vi faktiskt kan använda våra granatägg att och skjuta sönder, nämligen den här med sprickan i. Så där. Så ska vi se vad vi har för kul här inne då. Det kommer vara något minst sagt spännande och kanske blir ni lite rädda när vi ser det här, så håll i er nu. Davy Jones Locker. Så det är alltså Davy Jones som nu det kan vara. Hey Banjo, I can see a G down there. Let's take a look. Eller vill vi det? Dun dun dun. För Lord Woe Fuck Fuck, self-important anglerfish. What? Who dares intrude on Lord Woofuckfuck while he sleeps in his appallingly cramped locker? Så det är alltså hans skåp, väldigt stort för att vara ett skåp får jag ändå säga. Med tanke på att sådana här skåp man har i skolan är typ ganska så små. Around on the bottom until I shriveled up and died, weren't you? Something like that. Then a watery grave awaits you.
Och vad man ska göra här på den här bossen, ni ser att det står 6 där nere i högra hörnet. Och det är antal bölder han har, som, ska vi se om jag kan simma på sidan, för det är här de där underbara grejerna på hans kropp sitter. Och han kommer att skjuta såna här, vad ska man säga, elektriska bollar. Fan vad jag har svårt för att sikta här nu då. Kom igen. Kom igen, simma runt, nu kommer han att göra sin elektriska attack här. Nästan som någon form av vattenpokémon som kan göra elektriska attacker. Men vad fan, varför kan jag inte sikta? Ja, det kanske är så att det blinkar på den när man ska träffa då. Så att då simmar jag runt till, inte den sidan, utan den andra sidan, för det finns ju faktiskt den ena sidan. Och den andra sidan så där. Nähe, jag trodde att jag träffade den. Ska det här spelet bara så snålt när det gäller sikte och precision? Kom igen nu då. Vad fan, inte simma in i honom. Så där, yes. Första träffen. Hey, me precious boils. Ja, nu så kommer de att vara ett minneblott när jag simmar ner till botten och tar upp några granatägg. För klantigt nog så fick jag slut på dem. Och nästa sitter väl på, det är väl andra sidan. Jag tror inte att det här är samma sida på den här fula fisken. Är väl inte helt olik en marulk faktiskt. Det är också en väldigt ful fisk. Och där fick vi in andra träffen. Så att då simmar vi över till andra sidan. Väldigt enkelt så här i början att bara hålla koll på liksom vilken böld det är genom att titta på vilken som blinkar. Och där hade jag knappast kunnat vara närmare. Kom igen nu då. Yeah. Eller nej, jag fick den inte. Nej, jag trodde att jag träffade den, men ja, var så snål då. Och inte, jag vill inte ha dina bollar på mig. Kvinn. Så, och så sikta in mig igen, ja. Så nu blir det lite omväxling här. Simma över till andra sidan. Vilket, det här är väldigt drygt med det. Och behöva liksom simma så här mycket och sikta samtidigt. Inte helt lätt om man är kille. Jag vet fan om tjejer skulle ha gjort det här bättre än killar. Men där fick vi i alla fall in den träffen. Så han kommer att behöva en hel del plåster för att kunna läka de där såren. Får man väl ändå tro. Känns, påminner lite grann typ om att klämma finnar det här. Bara att det är liksom, jag vet inte om det är någon sjukdom han har. Eller varför han har såna där bölder på kroppen. Men jag, istället för att jag tror, så vet jag att vi ska över till den sidan, trodde jag. Men jag ser ingenting som blinkar. Och jag hamnar alltid på fel ställe av hans kropp. Där kom igen. Fan, jag fick den inte. För jag simmar efter, jag jagar bölder. Hur låter det liksom? Men herregud, kom igen nu. Simma. Jag hatar när du kastar dina bollar på mig. Men du kommer aldrig att få se mina bollar, kan jag ju säga. Får snart nästan fylla på lite liv här. Och så, kom igen nu. Gud, sluta simma. Du måste ju komma nära mig när jag ska skjuta, fattar du väl? Annars så går det ju inte där. Nu har vi bara en träff kvar här i alla fall. Simma ut om sikthåll, eller skotthåll i det här fallet, eftersom man ändå skjuter såna här bollar. Och en, ajajaj, det där var inte så bra. Så skjuter han 2 på en gång. Så det är alltså en double cheeseburger. Så har vi den sista bölden på den sidan. Nästan lite grann som Mr. Patch här faktiskt. Bara att det är bölder i stället. Och så inte bli skadad av hans electrical balls. Och det här är inte elektriska stolen. Hade det varit det så hade det här gjort ännu mer ont, eftersom vatten ändå är strömförande. Men nu är den första fasen här i alla fall klar. Så att nu så kommer han att öppna ögonen.
och se oss lite bättre vad vi är, så då kommer han att ja, veta lite bättre vad han ska sikta. Så då tar vi lite granatägg och ni ser att hans, ja, jag kan lika gärna simma till andra sidan och fylla på här. Och du lyser upp vägen för oss till granatäggen, så gulligt nej. Men nu så kommer han att använda lite mer av sina, jag vet inte, har vi någon livpåfyllnad här? Nej fan, verkar väl som att man bara får en sån där i reserv, ah, ja. Så ska man skjuta honom i ögonen. Please not my eyes. Jo, men det är precis det jag ska göra, för nu är det ju det den enda svagheten du har här, och utan att bli skadad också. Det här är riktigt jobbigt att typ hålla koll på hela tiden när han skjuter. Och nu hamnade jag visst i en bubbla där av någon anledning. Jag tror faktiskt aldrig jag varit med om att han, att jag blivit fångad av hans bubblor sådär. Och mer closed up kan man knappast komma där. Så vänta tills han har skjutit sina kulor. Där kom andra, så vänder man om, siktar och skjuter. Kom igen nu. Då får jag bara vänta tills han vänder sig hit och kollar på mig. Titta på mig när jag pratar med mig. Prata med dig. Titta på mig när jag pratar med dig. Kan jag inte ens uttala rätt, säga rätt grammatik här. Och där så fick vi in andra träffen. Och vi simmar. Vad fan. Ja, nu måste jag klara det här. En träff till så kommer jag att vara död. Så nu får jag skärpa mig här och simma undan. Så nu kommer det mera skott. De kommer. Eller? Där kom en väldigt nära. Liksom bara. Jag känner vinddraget från honom när de åker förbi här. Och vänta på honom. Segis. Missar jag så får jag simma undan, för jag vill inte riskera att förlora något liv här. Där så. En träff, bara en träff till nu. Och simma undan. Yeah. Det där var nära ögat. Men, nära skjuter ingen hare. Och så bara sista träffen förhoppningsvis. Yes! Han är besegrad. Oh, det där var verkligen på håret kan man säga. Så blir han upp och ner här. Det kan man ju fundera på varför, men ja. Curses. Things seem to have gone belly up. 100 years of oceanic tyranny brought to an undignified end. Så får vi en GG från den gyllene ljuset, den gyllene lampan från hans huvud. Så det passar väl inte bättre då att plocka upp. Ja, det kan väl knappast passa bättre eftersom den också är gyllene. Så i nästa avsnitt av Banjo-Tooie så fortsätter vi att ta Jiggies i Atlantis och Jindos och ja, vad vi nu mer kan tänkas att plocka upp. Så tack för att ni tittat. Ha det gött allihopa, så ses vi i nästa avsnitt. Ha en trevlig dag, så ses vi. Hej då!